Är du trött på att behöva ladda din trådlösa mus himla ofta? Ja, Corsair har ett koncept på G som kanske löser problemet. Jag befinner mig här hos Corsair på Computex 2017 och fastnade givetvis hos deras nya konceptmus. En trådlös mus som även har stöd för trådlös laddning. Concept SUS levereras med en musmatta. Och det är liksom musmattan som är nyckeln till det här. Corsairs första trådlösa mus kan då enkelt flyttas upp till hörnet på musmattan. Och så börjar den automatiskt att ladda. Det här med att ladda sina trådlösa möss är någonting som vi alla har känt av. Att det är inte så kul, men det händer oftast när det inte får hända. Att man behöver stoppa i en USB-kabel eller docka sin mus i värsta fall för att skicka i lite ström i den. Utöver den trådlösa laddningen i musen så får man också med ett tillbehör som gör det möjligt att ansluta till din telefon. Om inte telefonen har stöd för Qi-standard då, som är den standarden som används för trådlösa laddningen. Koppla in den här i luren, lägg luren här, så laddar även den. Jag har klämt och känt lite på den här ett tag nu. Och formen, ja, den känns bra. Det är handflatanpassat skulle jag säga. Funkar även med klogrepp. Men storleksmässigt, ingenting för dig med små händer, utan här vill vi i alla fall. Jag skulle vilja säga att det handlar om medium till ganska stora händer om du ska använda den här typen av mus. Kan givetvis komma att ändras. Produkten är fortfarande prototypstadie. Det är ett koncept. Men The Corsair har sagt att de kommer lansera det. De vet dock inte när. Och vi vet givetvis således heller inte något pris. Trådlös laddning i en trådlös mus. Jag tror på det här. Kul att ni följer oss här från Computex. Ge oss gärna en tumme upp eller en kommentar om ni tycker det här var bra eller dåligt givetvis. Följ oss på vår Computex-avdelning på Nordic Hardware, men även på våra sociala medier som Facebook eller Instagram. Vi ses där.